Tjena, det var Mange på Sjukat. Välkommen till min lilla hörna här, Manges hörna. Så jag ska visa lite grejer härifrån idag. Vi tänkte gå igenom en epoxystick. En väldigt trevlig grej som man kan laga mycket med. Som det här till exempel är det laga både aluminium, olika metaller, trä, glas. Så det är egentligen bara att testa om det funkar. Det här tål 150 grader varmt. Och det härdar på 60 minuter. Det är 2-komponents. Men jag ska öppna den, ska vi täppa igen ett litet hål här. Ska vi se, så ska vi göra en liten gäng om det. Så vi ser. Men jag ska öppna upp det här så vi ser. Så det är... Så vi ser. Så då ligger den i ett litet fodral så här. Som sagt det är 2-komponent. Jag rekommenderar att ha handskar. Det är så viktigt att ha det. Så tar man upp. Vi ser här. Vad är det? Ligger det i som en liten lera här. Men som sagt jag ska visa här. Först vill jag gärna rengöra produkter först jag ska göra. Då har vi lite hål här. Det är med gamla gängor. Vi ska täppa igen och göra om det. Vi har en grej som heter Break Lean i vårt sortiment. Väldigt fint att rengöra med. Även för bromsar och så. Det är det ju från början till för. Men mycket bra grej. Jag torkar rent så vi får lite ren yta här. Ska man även ta en liten smärgelduk. Ta på man lite så här. Så det blir rent i hålet. Kör lite till. Så. Fördelen med Break Lean är att det liksom ångar nästan bort. Så det blir inget kvar när man bara sprutat på och torkat rent. Då tar vi fram en liten degbit här så vi ser. Då kör vi. Så har vi en liten kniv med oss. Sortimentet. Så får man tänka hur stort är hålet. Får ta en liten bit. Kör vi av. Så här. Så där. Sen börjar man då, så fort man börjar och använda den här, bearbeta den här degbiten här. Så blir det som en process. Startar en process upp. Så då börjar det att härda redan här. Men som sagt, det ska ta ungefär en timme så då har det härdat på sig. Sen är den övermålningsbar inom 24 timmar ungefär, eller efter 24 timmar. Så jag tänker bara ta den här och DG här nu i hålet. Där vi ser det blir. Då när man har bearbetat igång den här så nu börjar processen när den kommer ut här i luften. Så ser du nu är den igenom här på båda håll. Så här. Så kan vi kan göra en till när vi ändå är igång. Men så enkelt var det bara att få i det där. Det är lite trögt men vi tar en till kan vi göra. Kan vi ta ett annat hål här. Så det är fördelen att ha handskar det är också när det är 2-komponents. Så det kan ju bli lite, annars blir det lite dumt om fingrarna där. Så det som gäller det är att få igång det här riktigt ordentligt så den blir mjuk. Det är rätt så hårt, det är lite modellera. Det är som gamla minnen när man var liten och jobbade med modellera. Alltså nu så vi ser här. Sådär, då kör vi ner den här igen. Så det satsar in och så kan man ta en kniv och skära den underifrån. Så har vi kört i 2 hål och då tänker vi låta detta härda till. Och sen kommer vi göra en borrning och gängning och gänga om här. Vi kör en M8. Så det kommer vi till om en liten stund. Tack så länge! Tjena, det var Mange igen. Jag skulle bara visa så här. Om ni kollar här nu så är det lite mörkare. Själva den här leran så att säga. Vi märkte att det var väldigt viktigt att man knådar ordentligt. Så man får en jämn färg på den. För att det ska börja härda ordentligt. Tjena, det var Mange. Nu har vi kommit så här långt att nu har biten härdat. Eller den här leran har ju härdat nu i epoxyn. Så vi filar ner det till lite jämn yta. Och sen kommer vi att borra och gänga. Men det kommer vi till. Vi börjar att fila lite. Det är rätt så hårt så det tar lite stund att fila ner det. Men det tar rätt så bra.
beror ju på lite hur man vill ha ytan, men vi tänkte vi filar ner det lite plant här. Så vi kör på här lite. Så kan man ju ha lite grövre pansarfil eller så, men då hade vi en rätt så fin fil här. Vi kör på. Det var väldigt hårt, så jag får ta till lite grövre smärjduk först. Jag hade ingen, helst skulle man väl haft en pansarfil, men hade jag tyvärr inte. Så vi kör på med denna. Det tog rätt så bra faktiskt. Så vi är strax klara här nu för att få ner det plan. Så jag ser här. Ja, nu så har vi kommit ner till planet. Så nu är det väldigt plant. Nu det var väldigt tungt att slipa ner det, men man får inte ta för mycket. Men nu så är det jämnt och fint här. Fin yta. Nu kör vi bara här direkt. Så vi ser till hur det går till här. Vi kör detta i vår B25. Det är även gängfunktioner den, så vi kommer köra allt på en gång här. Ja, vi kör på. Vi startar upp den här. Där vi ser. Om allt stämmer in. Kör vi på. Det kommer ju till och med riktiga spånar som vi ser där. Vi ser. Där är jag igenom. Så vi kör även den. Kör vi på. Sådär. Stänger på den. Så här, öppna och byta verktyg. Har vi så. Vi bara får till med lite annat verktyg med. Så. Sen har jag min lilla gängtapp här. Vi har bara 5/8. Tänkte testa det här. Automatik. Så vi ser hur det går. Så. Med den. Då har vi åt lite grann. Sen så stänger vi locket här. Så sänka farten lite tänkte jag. Nu kör vi på. Sådär. Fint. Ska jag göra så här först så vi hittar hem så det blir rätt i. Sådär. Så. Då har vi gängat om där. Så här blev det, så vi ser, det blir rätt så fint. Så det var väl det hela, det här där på bra. Sen är det väl ändå hårdare ju längre man väntar, men minst en timme ska man vänta i alla fall. Här så har vi gjort som sagt var gängan här nu då, så har man gjort nya gänger. Så det blir rätt så häftigt att det fungerar så här. Väldigt bra i det här materialet. Kan se. Vi lossar den med lite här. Så har vi gängat på. Sitter de där har vi filade vi som sagt var. Sen där är undersidan då. Så det är rätt så fiffigt faktiskt. Så det här blir väldigt schysst faktiskt. Så det var allt för idag. Ha det gött så länge.